Hej, Anna Maria Corazza Bildt heter jag och är Europaparlamentariker. Jag representerar dig i Europaparlamentet. Du är folkvald. Jag bryr mig väldigt, väldigt mycket att människor känner sig ofta här i Sverige i utanförskapet och många ungdomar som inte har jobb. Och många som tänker att om man kommer från en annan land, man har inte samma chans om man är född i Sverige. Och vad är det jag gör som Europaparlamentariker? Vi bygger en gemenskapen av möjlighet och rättighet som är Europunionen. Som är inte bara den största integrerade marknaden i världen, som är vår hemmamarknad där du kan röra dig fritt, resa, plugga, söka jobb, söka vård, öppna företag. Men det är också den bästa sätt att skaffa jobb i Sverige. Därför när vi har möjlighet för våra företag att sälja våra varor och chansen över gränsen, då kommer jobb för våra ungdomar här i Sverige. Jag har varit med och klubbat igenom en ny gemensam asyl- och migrationspolitik som gör också att det blir bättre villkor, gemensamma reglerna, medmänsklighet och tydligare regler från de som kommer från andra länder i Sverige. Och där tycker jag som kommer sprungit från Italien, som nu är svensk, att det är väldigt viktigt att vi ändrar berättelse. Sverige behöver arbetskraftsinvandring. Sverige behöver människor som kommer från andra länder. Sverige är en mångfaldland och ska vara. Och vi behöver mångfalden. Så till alla de som känner sig utanför, med företagande, med entreprenörskap, med öppna gränserna, med fri rörlighet, med gemensamma regler. 28 länderna, 500 miljoner människor. Du kan börja en företag och sälja över gränsen. Du kan söka jobb i en Europaland. Det ger många, många, många möjlighet till de som kommer från andra länderna, till kvinnor, till arbetslösa, till ungdomar här i Sverige. Vi också jobbar jättemycket för fred och frihet. Vi jobbar jättemycket för företagande, entreprenörskap, för att riva ner gränsen. Vi jobbar jättemycket för bättre villkor från de som jobbar. Tack så mycket, ni vill lyssna på mig. Jag vill bara säga, 25 maj, det är Europavalet. Det är en viktig val för dig i Sverige. Det är en viktig val om du vill ha en bättre liv, en bättre framtid i Sverige. Man kan göra skillnad för dig. Och det gör skillnad vem representerar dig i Europasamarbetet, i Europaparlamentet. Tack så mycket.